Vad vet jag egentligen om mina föräldrar? Hur såg deras liv ut innan jag kom till världen? Det är frågor som jag tror alla ställer sig då och då. En kall vinterdag åkte jag ut till Ljusterö i Stockholms skärgård för att intervjua mina föräldrar. Det här är resultatet. Det var så att min farfar och farmor, Agda och Axel, som båda var födda på 1880-talet, de möttes i Stockholm i början på 1900-talet. Då var det första världskriget på gång och det var ont om mat i stan. Och farfar kom från en torparmiljö i Småland, så han var ju van att kunna odla sin mat själv. Potatis och kålrötter, det var vad han behövde. Så han började fundera på hur de själva skulle kunna få till lite mat i sig själva, lite extra mat. Han ville alltså hitta någonstans att han kunde odla. Och de som hade lite mer pengar, de köpte då tomter i Lidingö och på Saltsjöbaden. Men det var för dyrt för honom, utan han fick söka sig lite längre ut från stan. Och då fanns det en firma som hette Billiga Tomter som sålde tomter här på Ljusterö. Så han tog båten hit ut och gick och tittade och hittade en tomt uppe på ön som var en gammal åker. Och den tänkte han, den blir perfekt. Och så när han pratade med mäklaren då, så sa han att den där tomten, den vill jag ha. Men då visade sig att den var ju alldeles för dyr för honom. Han hade inte råd med det. Men mäklaren sa, vi har några klippor ute i Saxarfjärden. De är inte så dyra och där kan ni säkert hitta någonstans att odla. Och så gick farfar hit och tittade på den här tomten och köpte den. Och det var som sagt bara klippor och han ville ju faktiskt odla. Så att för att få till lite potatis och kålrotsodling så åkte han runt på öarna i skärgården med två hinkar och skrapade jord och la i alla skrever som fanns här på tomten. Så på hans tid så fanns det, växte det överallt här. Varenda liten skreva så stod det en potatisplanta eller en kålrot och växte. Sen så farmor och farfar, de var ute med sina kompisar. De hade inget hus att bo i från början. De bodde i tält första åren. Och sen byggde de ett enkelt skjul där tjejerna fick bo. Killarna fick fortfarande bo i tält. Och så var skjulet större med en vind. Och då fick grabbarna bo på vinden. Och tjejerna bodde in i huset. Och de byggde till en massa konstiga tillbyggnader. Och det var större och bättre. Och till sist hade de det stora huset som nu heter Storstugan här på tomten. Här ute på Linnanäs så fanns det, eller finns fortfarande ett pensionat som heter Rastaborg. Och där fanns det en dansbana. Och den här dansbanan ordnade ungdomarna som bodde här på Linnanäs dans varje helg. Oftast var det de själva som spelade. Min pappa spelade dragspel till exempel. Och min mamma bodde på Söder. Mamma levde med min mormor och de hade inte något sommarställe. Men hon hade kompisar, tjejkompisar som hade hus här på Linnanäs. Och de gick ju till den här dansbanan på Rastaborg. Och där berättade mamma att där fanns det en kille som var rödhårig och som hade fetvadd i öronen och som såg lite rolig ut. Och det var min pappa. Och de träffades alltså här på Rastaborgs dansbana. Och det var många som träffades här. Och när de hade träffats så gifte de sig 1942. Då hade de hängt ihop i 5 år. Och pappa pluggade. Pappa var enda barnet till farmor och farfar. Och de satsade allt vad de kunde på honom. Så han gick på Norra Latin. Och sen läste han medicin tillsammans med sin kompis som heter Sten Aleman. Jag är tvilling. Jag har en tvillingssyster som heter Pia. Och när vi föddes så då visste de inte att det skulle bli tvillingar. Det var inte så vanligt att papporna var med på förlossningarna. Men min pappa var med därför att han var läkare och han berättar att när min syster som föddes först, 5 minuter före, när hon var född så fick han en dunk i ryggen av en annan läkare som var med och sa, gosse, det kommer en till! Och så föddes jag. Och då bodde vi på Kungsholmen, på Hantverkargatan 53. Och jag tänker fortfarande när jag åker buss i stan, när jag åker förbi där i backen på Hantverkargatan,
att där bodde vi. Vi bodde högst upp. Jag kommer ihåg hur det såg ut. För vi flyttade därifrån när vi var 5 år. Det var 2 rum och kök. Och ett badrum som var klätt i mörkgrönt kakel. Och så bodde vi högst upp. Och så var det en lång balkong som gick längs hela lägenheten. Och jag har ett minne faktiskt, och jag vet inte om det är mitt eget minne eller om det är att jag har sett någon bild. Att när vi var små så sov vi på balkongen. Och det hade mamma, för min mamma sydde mycket, sytt som 2 sovsäckar med huvud till oss. Så vi låg skavfötter i någon korg på den där balkongen och sov eftermiddag. Och så när vi kom in, då var vi alldeles svarta i ansiktet av sotet, för alla hus eldades med kol. Det jag kommer ihåg var hur mamma liksom gned oss i ansiktet därför vi skulle bli rena. Och så minns jag från den här lägenheten hur vi badade i det där badkaret, det gröna badkaret. Och så vet jag, vi bodde högst upp 5 trappor, och när vi var små så skickade mamma ner oss med en korg. För vi skulle handla i Konsum som låg bara några 30 meter på samma sida av gatan. Man behövde inte gå över någon gata. Så skulle vi köpa mjölk. Och så när vi skulle åka ner, då kunde jag trycka på 1:an. För jag nådde till 1:an. Och jag ville trycka själv. Men när vi skulle åka upp, då nådde inte jag till 5:an-knappen. Utan då fick man ropa, mamma, nu kommer vi. Så tryckte hon på 5:an och så åkte vi upp. Och det kommer jag ihåg. Sen väntade min mamma barn, så vi skulle bli 5 i familjen. Och då förstod de väl, föräldrarna, att vi skulle vara tvungna att hitta något större. Och pappa var klar med sin examen och fick sitt första jobb på Sankt Eriks sjukhus som underläkare. Och de hittade en lägenhet på Södermalm, på Varvsgatan 2. 5 trappor. Den låg precis vid Södermäla strand. Nedanför, så att när man tittade ut från balkongen hade man hela Riddarfjärden framför sig. Så dit flyttade vi när vår syster Helena, som vi kallar för Lena, föddes. När vi var 7 år så började vi skolan. Vi gick först 1 år i lekis på Maria hushållsskola, som var någon sån där försöksgrej, och det var roligt. Jag kommer ihåg att det var mycket utflykter, och jag trivdes jättebra, hade jätteroligt. Jag lekte alltid med killarna och Pia lekte alltid med tjejerna. Det fanns ju olika gymnasieskolor som hade olika, kan säga, man tyckte de var bättre eller sämre. Och det bästa gymnasiet som ansågs då var Status och Malskola, som ligger, eller låg, uppe vid stadion. Och så fanns det Östra Real som låg nära, och så fanns det Norra Real, och så fanns det Sveaplans flickläroverk. Ja, Puset kallas det. Och det var bara tjejer, och där ville vi inte gå. Utan vi sökte till Stats- och Somalskola och kom in där bägge två. För då hade jag börjat med mitt musikintresse. Det började egentligen när jag var 15-16 år. Till det jag var 15-16 år tillbringade jag all fritid här på Linnanäs. När vi var 15-16 år skulle vi konfirmera, så det gjorde alla då. Och då ville vi gå på seglarläger. För här ute på Linnés var det sjön som hela tiden var där vi träffades och lekte och hade roligt. Vi hade roddbåtar och gjorde egna segelbåtar av dem och sånt där. Och då skulle vi gå på seglarläger. Och då kom vi till Husare, en är utanför just det här. Och där, när vi hade konfirmationsläsen, så fick vi segla. Men det var också så att man hade andakter, och jag hade fått en gitarr av pappa och kunde 3 ackord. Och då visade det sig att de ville att jag skulle spela på den där gitarren. Och så tyckte prästen att det där kunde jag väl fortsätta med när vi kom till stan och spela på hans söndagsskola och sådär. Och på den vägen är det. Jag spelade orgel som katten, och jag vikarierade mycket ut och tjänade pengar. Jag försörjde mig på det sättet att jag vikarierade som organist. Och så sökte jag in till musikhögskolan. Och döm om min förvåning att jag kom in. Puff! Kunde väl inte, var ju nästan omöjligt att komma in. Och när jag kom in dit, då visste jag att jag skulle bli, kyrkomusikorganist. Och då är det så att, då fortsatte jag läsa teologi samtidigt. Så att jag läste på musikhögskolan och teologi samtidigt.
Vilket betyder att det här konceptet att inte göra någonting ordentligt, det fortsatte. Men det gick väldigt bra. Speciellt teologin, där gick jag ut med högsta betyg i alla ämnen i princip. Och musikskolan funkade också. Efter din utbildning på musikskolan, vad hände då? Ja, då började jag jobba i volontörsförsamling. Eller jag jobbade lite överallt. Jag satt och spelade på kyrkogården och på bröllop på Ulriksdals slottskapell. Och hela studietiden så försörjde jag mig genom att vikariera. Så jag behövde egentligen aldrig ta studielån. Eller jag tog inte studielån helt enkelt. Och så hade jag först jobbat i volontör. Och där upptäckte jag då att jag hade lätt att få till det här med körer. Och så fortsatte jag i Bagarmossen. Där jag också jobbade med körer och tyckte det var roligt. Och så bodde jag i min mormors lägenhet. Min mormor bodde på Söder på Åsögatan. Och hon, sista åren så bodde hon på ett sjukhem i Bromma. Och då var hennes lägenhet tom. Och så bodde jag där. Och sen när hon dog 1968 så fick jag helt enkelt göra kontraktet. Den lägenheten hade då min mormors föräldrar. Min mormor och min mamma bodde i, så att det var en, verkligen en släktlägenhet. Och då var det en tjänst ledig i Sofia församling. Det var ju väldigt nära där. Ja, 5 minuter att gå. Så jag tänkte, jag söker den tjänsten. Men jag ska inte vara där så länge. Det verkar lite dött där uppe och det hände inte så mycket. Och jag som bara hade tänkt stanna där en kort stund. Upptäckte jag att plötsligt hade jag varit där i 5 år och i 10 år och i 15 år. Och hela tiden så utvecklades arbetet. Så det var ju aldrig så att jag gjorde samma sak år från år, utan det hände ju saker hela tiden. Och när jag pensionerades därifrån för 3 år sedan så hade jag varit där i 35 år. Jag är född 1929, alltså mellan de två stora krigen. Depressionen på 20-talet hade börjat försvinna. Och det var en väldig aktivitet då i skogarna i Jämtland. Så min farfar, som var värmlänning från Gunnarskog, hörde till de värmlänningar som kom upp till Jämtland för att börja jobba i skogen. Han var född 1860. Och han kom upp till Jämtland för att jobba i skogen, som sagt var. 1929, när han föddes, då bodde vi tillfälligt i Stugholms Brygstu, som det hette. I en by som hette Åsgård i Sörnsjösocken i Jämtland. Vi bodde väl där ganska tillfälligt, kan jag tänka mig. För 1936, när jag började skolan, då hade vi flyttat till Stornäset. Som ligger vid Ismundsjön. Och där bodde min morfar och mormor. Vistrand hette de efternamn. Och vi flyttade till ett hus nära dem. Så när jag började skolan så hade jag 6 kilometer till skolan i Rissna. Det som var lite säreget då, det var att vi hade skolskjuts. Vilket inte var vanligt i Sverige. Men den här skolstyrelsen låg väl lite före. Och det var en gammal farbror som hette Karl-Erik Larsa. Som körde skolskjuts med sin fyrkantiga Ford. Som luktade cigarr. Så började jag skolan där. Och gick första terminen då hade skolskjuts. Och till och med så hade vi skolbarnsbespisning. Sen, andra terminen, då hade vi flyttat till byn Mjörsjö. Där bodde då min farfar som hade upparbetat en liten gård där. Och då fanns det ju ingen skolskjuts från det hållet. Då hade jag 4 kilometer till skolan. Och då fick jag cykla, när det gick att cykla, på mammas cykel. Med bakvänd sadel, jag fick stå och trampa. Alltså. Men sen när vi flyttade till Mjörsjö därför att farmor dog, farfar var ensam och begärde att pappa skulle komma hem och ta över det här. Och pappa gillade inte att hålla på med jordbruk och sådär. Men han gjorde det i alla fall
Och så byggde vi ett eget hus där då, som var färdig 1937. Ja, jag fick ju börja i skogen när jag var 13 år. Så jag var med och högg stora träd, 13 år gammal. Men det ville jag ju inte fortsätta med. Så jag läste en annons av flygmusikkåren i Ronneby som sökte pojkar till trumslagare. Man fick börja som trumslagare. Så jag övertalade mina föräldrar att skriva på en ansökan att bli antagen till flygmusikkåren i Ronneby. Men de var ju emot att skicka iväg en 14-åring på egen hand så långt bort naturligtvis. Så de led nog fruktansvärt av den där idén. Mm. Och det ledde till att min pappa skaffade mig jobb som nybörjare på Konsum i Rissla. Och det blev tyvärr, tycker jag, en femårig period bakom disken i olika affärer. Och det tycker jag kanske var lite bortkastad tid så här efteråt. För jag borde ha fått börja studera. Sen hade jag ju en väldig lust att bli författare. Så när jag var 14 år började jag publicera dikter och byggde brev i Länstidningen Östersund. Jag vågade aldrig visa mig på redaktionen för att jag lät ju som en vuxen i de där dikterna och byggde brev. Jag hade gått upp och sett ut som en 14-åring så hade jag väl inte fått fortsätta. Jag var ju döpt och konfirmerad i Svenska kyrkans ordning fast min pappa vid den tiden betraktade sig som ateist. I Duved träffade jag en flicka som jag varit våldsamt förälskad i. Och hon tillhörde Svenska missionsförbundet. Hon tog mig med till kapellet. Och jag blev omvänd där i det där kapellet. Kan du inte berätta lite hur du träffade din första fru? Ja, henne träffade jag i samband med mina begynnande studier i Stockholm. Vi gick på samma skola, en kurs. Och där träffade jag henne. Och så gifte vi oss 1951. Och 1952 föddes Ingmar. Och 1953 föddes Thomas. Och 1956 Torsten. Och så småningom 1960 Torbjörn, så jag hade ju fyra barn plus fru när jag läste teologi i Uppsala. Så därför var jag ju tvungen, eftersom hon inte arbetade. Jag var ju ensamförsörjare, jag var tvungen att jobba. Och det gick så långt så att jag så småningom hade två jobb. Förutom heltidsjobb som lärare hade jag ett halvtidsjobb som redaktör för en liten tidning som hette Broderskap. Efter Kerstin gick bort med familjen så kunde du ta hand om alla barnen själv? Ja, det vill säga då var de ju så pass stora då. Så både Thomas och Ingemar och Totte hade eget boende inne i stad. Så de var aldrig med ut till förorten annat än kort tid, tror jag. Däremot var Torbjörn hemma. Så han var ju med när Kerstin dog. När jag kom hem ifrån Ersta där hon dog. Och kom hem och var ledsen. Och jag grät. Och vi höll om varandra, men Torbjörn kunde inte gråta. Ingen av pojkarna grät. De var helt utslitna alltså. Känslomässigt. Utav denna långa sjukdomsperiod som gick upp och ner hela tiden. Och då 79 år. Just det. Ja, jag har nämnt min farfar och min mormor och morfar. Men jag glömde att säga att mina föräldrar hette Olga och Ville. Och jag hade två syskon, Anna och Gunnar. Sedan hade jag faktiskt också en... De var äldre än jag. Sen hade jag faktiskt ett yngre syskon. Och det var en liten flicka som hette Vivi
som bara levde knappt ett år. Och som dog i lunginflammation. Det fanns ju inte penicillin på den tiden. Och det var en väldigt tragisk situation i familjen när hon dog. Men min syster Anna var född 1920. Min bror Gunnar var född 22. Och han dog när han var 65 och Anna han inte fylla 70. Men hon tror att hon var 69 när hon gick bort. Så att jag är den enda kvar i min ursprungsfamilj. Och trodde förstås aldrig att jag skulle leva så här länge. Jag är utbildad för att vara präst. Och jag var församlingspräst i 15 år. Det vill säga ungefär halva min yrkesverksamma tid. Resten av tiden har jag jobbat med pedagogik som jag inte har någon utbildning för. Och med journalistik som jag inte har någon formell utbildning för. Så det har ju i båda fallen varit det egna intresset på något sätt, den egna fallenheten som har gett utslag. Jag har haft ett väldigt gynnat liv, yrkesmässigt, även familjemässigt måste jag säga. Och det är jag väldigt tacksam för. Och jag tänker ibland på det här bibelordet, sök först Guds rättfärdighet så ska allt det andra falla er till. Ja, vi träffades på ett ålderdomshem när jag spelade orgel och pappa predikade. Och jag tyckte han var den snyggaste på hemmet. Fast vi träffades faktiskt lite innan. Vi kände ju varandra sedan länge eftersom vi jobbade på samma ställe. Så vi jobbade tillsammans under väldigt många år. Vi hade väldigt roligt tillsammans då. Fast då hade du familj och barn och fru. Så att det var mera på ett vänskapsplan. Hur gick det till när ni blev tillsammans? Det gick väl inte till på något sätt. Det bara blev. Det var så här att Ingvars fru blev sjuk. Och under en ganska lång tid. Och då började vi prata ganska mycket allvar. Och så kom vi närmare och närmare varandra. Jag tror att jag stöttade dig ganska hårt. Ja, det gjorde du. Vilket år gifte ni er och hur gick bröllopet till? Vi gifte oss den 15 november 1980 i Storkyrkan. Biskop Lars Karlsson vigde och påstod i sitt vigseltal att vi var generösa människor, båda två. Jag känner mig inte att du är generös just då. Och efter kyrkan hade mina föräldrar fixat en fest på Odengatan där de bodde, en stor lägenhet. Jag tror att vi var 60 personer som var dukat för. Och det var bröllopsvals och kristallkronan var tänd. Och efter en stund så kom det hela kören upp och sjöng. Och det kom blåsorkester upp och sjöng. Och det var en rolig fest. Det var en rolig fest. Och så bjöd svärfar mig på en cigarr. Cirka 3-4 decimeter lång. Som han hade fått av någon patient på 30-talet. För den var helt uttorkad. Jag fick igång den där, smakade gräsligt illa, så jag la ifrån mig den och sa, nu ska jag aldrig mer röka. Och det har jag inte gjort heller. Så att, och sen jag har inte rökt på 34 år. Och sen åkte vi på bröllopsresa. Och då hade en kille i Sofiakören som hade kontakter med flygbolaget fixat så att när vi kom på flygplanet så ropar de upp i högtalaren att det sitter ett brudpar och de ska få rosor och de ska få champagne. Det var ett himla hallå. Och sen hade vi beställt ett hotell i London dit vi åkte. Och när vi kom upp till det där rummet så var det så himla litet. Det var så litet. Vi gick inte följa upp resväskan ens en gång. Och jag tänkte nedras. Nu är det Sofiakören som är framme igen och liksom ska salva. Så vi gick ju ner till lobbyn och sa, det här, vi ska ha ett rum, ett riktigt rum. Ja, det här är ett riktigt rum. Så där fick vi bo. Men då bestämde vi oss för det. För jag fick bara en vecka ledigt. För smekmånad. Då bestämde oss för att vi skulle upprepa det här varje år kring den 15 november. Och det har vi gjort. Det var en lång smekmånad.
Ja, så det har blivit en väldigt lång smekmånad. Och vi har aldrig haft så litet rum med en gång. Nej. Och så efter bröllopet, hur gick diskussionerna kring barn och sånt? Ja, det var ju så här att Åsa vill ju gärna ha barn om. Pratade ju om att hon ville ha 11 barn. En helt fotbollslag. Det var ju lite sent påtänkt. Ja, vi hade ju 4 från början, så det var ju bara 7 kvar, så det var inte helt omöjligt. Men jag var ju lite tveksam eftersom jag redan hade 4. Jag gick och frågade en svärfar till råds. Jag sa, jag är ju 50 år nu. Ska jag skaffa barn nu igen? Jag kommer ju inte att kunna hänga med på deras vilda behov när det gäller fotbollsmatcher och skidåkning och sådär. Jag kommer att bli en klantig pappa. Och Torsten och Ingrid vill ju gärna ha barnbarn. Så han sa, en klantig pappa till kan väl inte göra så mycket. Så var det. Så blev det. Så blev det. Och sen kom Björn. Så kom Björn. Och när han föddes, det var... Det var min lyckligaste dag, det ska jag inte säga. För det var väl när vi träffades eller bestämde oss. Men jag var ju så himla glad. Ja. Han föddes med tummen i mun. Och den höll han där ganska länge. Och ja, världens snällaste barn. Och till under, så gick det inte mer än ett år. Så var det ett barn till på väg. Det var lilla Per. Ja. Hur har ni haft det tillsammans under de här åren ihop? Ja, ska vi ta sanningen eller ska vi ta... Vi har haft det bra. Ja, det måste jag säga. Vi har haft det bra. Och vi bråkar ständigt om vem det är som egentligen bestämmer. Åsa anser att det är jag som bestämmer, men där har hon fel. Det är hon som bestämmer det mesta och jag får finna mig i det. Alltså jag har en väldigt bra regel om det där. Ingvar får bestämma allt det vi tycker lika. Och det är ju nästan jämnt, så han får ju bestämma mest. Och när vi tycker olika, då bestämmer jag. Det är inte så ofta. Om ni fick skicka en framtidshälsning till era barnbarns barn till exempel. Hur skulle den låta? Tänk bredare. Tänk större när du är ung. Lyft blicken. Och se dig omkring och inse dina oerhörda möjligheter. När man är ung så förstår man inte vilka möjligheter man egentligen besitter som människa. Gör inte misstaget att känna dig liten. Hela världen är öppen för dig, skulle jag säga. Lev livet enkelt och var nöjd. Ta vara på det positiva och... Var glad. Tack så jättemycket.